Hej allesammans och välkomna till vår kanal. Idag så är det en insane dag, det är fredag. Idag ska jag inte göra något särskilt faktiskt, tänkte jag. Let's go. Bla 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 bla. Vänta lite nu. Ska en atombom tändas? Skitsamma, det var kassaskåpet som det låter alls sådär. I den då tänkte jag vi ska rita lite prankar. Mina små vänner, jag råkade göra sådär med telekameran. Mina små vänner, idag ska jag göra ett prank. Idag. Tack för att ni har kollat på den här videon. Lämna gärna tummen upp. Nu ska vi se hur det kommer pranket vid det. Jag vet nästa gång när de ska gå och lägga sig. Det här är del 1. Nu ses vi i del 2. Hej då! Tack för att ni har tittat. Tack för att ni har tittat. Lämna gärna en tumme upp. Nu ses vi nästa gång. Ta hand om er. Rising Legion. Prenumerera, like och prenumerera och ligga på ringklockan. Sen vi i dävlingen som jag kommer starta. Det vore jättekul om ni träffade på Sen 25 Stockholm Stuby. Ja, då ser vi. Hejdå.